Vad är det svåraste med att vara i fastighetsbranschen? Då var vi tillbaka. Johan Mårtsson här. Och jag har hittat en riktigt intressant gentleman. Men som sagt, det är bättre att han får presentera sig själv än att jag gör det. Ali Merove, en av ägarna på Skandiamäklaren i Helsingborg. Fastighetsmäklare. Blev fastighetsmäklare i november förra året. Passerar ett år. Ja, men precis. Ja, vi stod och pratade lite off cam. Eller, för det måste man göra, även om inte ni förstår det där bakom. Håller på så här. Men du har varit intresserad av att bli företagare länge. Vad var det som gjorde att du tog liksom, steget och blev det? Alltså, jag och min kompanjon fick ett erbjudande som vi kunde inte tacka nej till. Och kände att det här är... Det är ödet, det är meningen. Sen är det så här, jag har alltid varit ambitiös och vill mer. Känner jag att jag vet att jag kan leverera mer än så här. Och då kände jag att nej, jag vill också bli egen företagare. Jag kan göra lika bra, om inte bättre. Men jag tänker det här med, om vi ser till fastighetsbranschen, det är en ganska speciell nisch. Vad är det man liksom behöver tänka på om man är i fastighetsbranschen? Alltså, det är ju att vara tillgänglig, driven. Visningar. Var väldigt charmig och prata med kunder. Det är ju egentligen det vi lever på. Det är ju komma i kontakt med folk. Jo, men precis, för vi satt och pratade lite med din bror, tror jag det var, innan, och vi pratade lite om försäljningen där, med att man är duktig eller dålig på försäljning liksom. Hur är det, påverkar det också mäklare om man är duktig, eller kan man vara duktig på att försälja liksom? Klart, mäkleriet är ju, handlar om försäljning, det är ju såklart. Sen är det så att det är svårt att säga exakt, men ibland tror jag att man ska vara född med det. Det kommer. En bra start tycker jag är att börja som telefonförsäljare. Någonting inom försäljning, butiksbiträdande, det är också försäljning. Börja någonstans där än börja som mäklare direkt. Man behöver erfaren inom försäljning. Men jag tänker så här, alltså när man har ett projekt liksom, vi har en villa eller en fastighet som du ska sälja, så här. Alltså, vad ska man tänka på när man ska presentera en fastighet på bästa sättet? Var påläst. Veta hur fastigheten mår. Vad är det för fastighet? Vad är det för fasad? Det är viktigt att veta, vad är det jag ska sälja in? Jag måste tro på det för att jag ska kunna sälja det vidare. Men för jag tänker med, alltså man snackar om personal, det är svårt att få in personal, brukar man alltid prata med liksom. Så om jag sitter i en intervju med dig, jag liksom ska bli, vad är det du letar i mig då, om jag ska bli en bra eller dålig mäklare? Den här frågan har jag bollat till min kompanjon, för han är mer duktig på att prata och finna det. Men jag tror det här öppen sinne och se möjligheterna. Ja, men säger vi nej. Jag hade ju velat ha en person som frågade, okej, vilken anledning valde ni den andra? Och det är liksom, lite mer nyfiken person. Det är en person som jag hade tagit in. Men som sagt, det är bara bättre att prata med min kompanjon. Ja, precis. Nu är din kompanjon inte här, så nu grillar jag dig istället. Han kunde inte vara med idag. Nej, men så är det ibland. Men jag tänker så här, vad känner du att alltså, Skandiamäklarna är idag? Mm. Vad ser du i framtiden? Idag är vi 10 anställda. Vi var 4 eller 5 när vi tog över. Så att vi siktar på att växa tillsammans. Men det är svårt att säga. Ja, vi har ambition för att växa och gå vidare. Hitta nya platser. Och tillsammans. Ja. Men hur gör man liksom i en bransch med ändå fastighetsmäklare där det är, alltså, nu ska jag inte säga, men det är banker och de agerar inte, de får inte ha sin fastighet, men det finns ju ändå inom inhouse nästan idag, håller på så här. Hur gör man, alltså, det stora, alltså, miljardföretag som ni konkurrerar mot liksom, även på lokala orter, hur gör ni liksom för att sticka ut? Som sagt, det är som jag nämnde, vi hittar lösningar. Märker vi att vi har en spekulant som är intresserad av att köpa ett hus, har inte de pengarna, men vi kanske har något annat hus som vi kan erbjuda innan det kommer ut på marknaden. Det är fortfarande en kund. Det är en kund vi kan hjälpa att hitta nya lösningar. Och sen är en fråga som jag har tänkt på, som jag blindsidade lite med här nu. Men jag tänker så här, Hemnet är ju A-stora. Mm. Alltså, är Hemnet bra eller dåliga?
Det är ju den enda kanalen vi kastar ut våra objekt på. Och den är viktig. Men jag kan säga så här. Skandia Mäklar med några andra mäklarbyråer, stora aktörer, har startat ett nytt som heter Bonera. Eller någonting sånt. Den kom ut inom kort. Bonera eller? Bonera tror jag. Okay. Så att, som sagt, vi har fått information om det, men det kommer ut inom kort. Okej, så det kommer en ny sajt som kommer ni konkurrera lite? Mot Hemnet. Men det är för att... Ja, det är svårt att säga. Men Hemnet har ju också varit en sån här... De har tagit vilket pris som helst. De har höjt sina priser och kunderna betalar. Så varför inte en liten... Ja, precis. Ja, men absolut. Ja, men det är nytänk. Alltså, herregud. Men vad känner du att... Alltså, ska ni ta över Helsingborg? Såklart vill vi ta över Helsingborg, men det är alltid kul med lite konkurrens. För risken att vi lutar oss bakåt och känna oss trygga. Så det är klart vi vill ta över Helsingborg. Men... Vad är det svåraste med att vara i fastighetsbranschen? Ja, det är egentligen att få ihop tiden och vara med sin familj. Och hålla tiden. Det är tufft, för blir det en budgivning och det blir en kontraktskrivning, då vill man trycka in det för att få igenom affären så fort, men då faller ju de andra bokningar man har haft. Så att det är viktigt att hålla, ja, det är ju egentligen det svåraste, det är ju få tiden att gå ihop på något sätt. När är det absolut senast en kund har ringt dig? Det var i bilen precis. Idag ja, men över alla år som du har varit, eller det är som fastighetsmäklare, när har kund ringt dig senast? Senast? Alltså sent eller vad? Sent på kvällen. Alltså sent på kvällen. Jag har haft en visning klockan 12. 12:01 någonstans där på kvällen. Så att, och det är för att de hade vägarna förbi och de ville titta på en lägenhet. Och jag kände bara, ja, fan, jag har tid. Vad är du anträffbar hela dygnet över telefon? Jag tror jag har telefon i handen väldigt, väldigt mycket. Ja, det är jag. Men vissa tider så känner jag att nej, jag behöver inte svara. Men jag kan besvara mejl på kvällarna. SMS, ringer någon om inte det är larmcentralen från kontoret, det är det enda. Men för jag tänker det här med bara stress. Alltså vi tänker stress i samhället och man tänker så här att man ska vara tillgänglig hela tiden. Mm. Jag tänker det här måste vara ett grymt problem för mäklare. Det är tufft. Man ska tåla stress, man ska tåla. Men jag är som person och pratar från alla mäklare vi har på kontoret, vi gillar att jobba under stress, för ju mer stressade vi är, ju mer action får vi. Så enkelt är det. Det är så med en duktig mäklare, tycker jag. Har du några absolut tilläggsord eller sista ord så här, som du skulle vilja säga? Tro på... Det är egentligen så här... Det går. Vill man bli mäklare... Jag rekommenderar faktiskt de här uppdragsutbildningarna som mäklarbyrån erbjuder. Så att, och det var min dröm. Jag har två barn, familj, hus... Och jag ville bli mäklare. Då var det den bästa utbildningen jag kunde ha. Det är distans. Så att vill man bli mäklare så ja, det är vad jag rekommenderar om man vill bli mäklare. Så det är precis ett tips till er där hemma. Ska ni bli mäklare så fick ni precis tipset här. Jag heter Johan Modig och då avslutar vi för den här intervjun.